Hej på er. Hej på er. Välkommen. Idag söndagen. Ja, nu har jag glömt en liten grej som jag ska ha också. Det är svårt att hålla reda på allting. Klockan uppe till höger kommer alldeles snart. Om ni tittar på den då så kommer den att dyka upp alldeles strax. Så. Då så. Söndagen den 18 oktober. Klockan är ju 9 ungefär. Och som ni förstår så tänkte jag köra lite specialtransport nu. Vi får se vad det blir för någonting. Men vi går direkt på ansökningarna. Och jag har kollat lite granna. Och Björneborg har specialtransport. En trappa, den här tror jag är häftig. Trappa till en byggnadsställning. Och den tänkte jag att den skulle jag kunna köra. Spännande att se. Så den kör jag så att säga nu. Från Björneborg till Helsingfors. Med en trappa. Så. Nu är det bara att vänta lite grann här nu. Så. Står hon där till vänster och vinkar lite dumt. För jag ska ju inte ens köra än. Och där är jag. Ni ser, den är ganska häftig den där. Den där får man nog ta det sig lite lugnt med när man kör. Den är bred och lång. Det är bredden mest man oroar sig för när man ute kör. Så att man inte ska haka i någon sidoräcke eller någon som är på väg emot mig. Och det här kan du läsa om du vill. Jag har ju en bil som är före mig. Och sen har jag en följebil. Och det här berättar då hur man gör när man byter körfält och så vidare. Och så får jag inte köra om ledarbilen heller. Då blir de inte glad. Och sen är det 60 km i timmen som är maxfart. Så vi får se hur det går. Vi tar väl och accepterar den här körningen nu. Det är tydligen en Volvo vi kör. Och här ser ni att det sticker ut ganska bra på sidorna. Så håll tummarna nu. Jag tror det här är den bredaste lasten jag haft någon gång när jag suttit och kört det här. Den är väldigt lugnt när man svänger i alla fall så att det inte bakänden kör på någonting. Hallå! Trucker Slimdex. Kanon! Hej på dig! Tack så mycket! Ska vi se hur det här går. Det är den bredaste last jag har haft någon gång. Ja, så det var inte så. Men herregud, jäklar också.
Jag är inte på någon server alls, utan jag kör lokalt här. När det gäller specialtransport så måste det ske på en lokalt. Jag kan inte köra den på någon server alls, utan det här är ju single player som jag kör den på. Funkar inte annars tyvärr. Så det är single player jag kör det här på nu. Det är kul i alla fall. Det är ju söndagar jag ägnar mig åt att ja, jag får inte köra fortare än 60, förstår du. Halloj, halloj. Välkommen, Leffeloffa. Hoppas du har det bra. Jag kör specialtransport som du ser. Och det har ju poliser som stoppar upp trafik och sånt. Och det verkar vara lätt den här lasten. För det är ganska lätt att komma upp i fart. Man får vara lite granna uppmärksam på mötande trafik så att inte de hakar på i lasten, så att säga. Eller hakar fast i lasten. Det har hänt faktiskt. Jag hade en buss som hakade på. Som jag drog med några 100 meter innan den lossnade ifrån transporten. Och du ser, följer bilen, eller ledarbilen, den kör ut lite extra. För att tvinga då trafiken ut på kanten. Och är det så att det inte är någonting till höger här då, så kan jag köra ganska långt ut till höger. Men så fort det är något vägskyltar måste jag hålla ut. Ja, det blev ETS. Jag har ju annonserat om ETS så att jag måste hålla den. Men jag kommer att ändra det till ETS-ATS. Hallå allihopa, hallå Stress, välkommen hit. Kul att du kom hit också. Det var ett tag sedan jag körde det här nu, så vi får se hur det går. Nu blir det motorväg ett tag, så då sätter jag farthållaren här på 54 ungefär, sådär. De här vägräckena får man vara försiktig med också, så man inte hakar fast i. Och så är det bra då att de stoppar trafiken och så vidare. Ah, okej. Okay. Ja, men det känner jag till att du har en sluta här och sen har du ledigt några dagar. Det är ju jättebra. Alltså hade jag inte ändrat det där på. Det är Nightbotten som reagerar när man säger hej då och sådär. Ja, men vi ses där du. Ha det så jättebra. Prata med dig imorgon. Och imorgon borde du få paketet från mig. Ha det jättebra. Hej med dig. Kilometer kvar att köra. Och det är tur att det är dagtid vi kör det här nu. Så man ser ordentligt och var man har grejerna någonstans.
Och som ni vet, när man kör sådana här transporter så behöver man inte bry sig om rödljus eller sådär. Och tankar behöver man inte heller göra, för att jag ska vara fylld så att det räcker. Det ser ni på tankmätaren här. Det enda man ska tänka på att inte köra om ledarbilen och inte köra fortare än 60. Annars är det bra. Jag hade tänkt att köra en specialtransport från Trelleborg här, men när jag tittade efter nu innan jag började så fanns det ingenting i Trelleborg. Av någon konstig anledning. Vet inte vad som har hänt, men i den distan jag såg över platser så var Trelleborg med. Men det här får gå bra det, ja. Jag såg att den, just när man körde härifrån så fanns det, tror jag, två eller tre olika specialtransporter då. Jag tänkte att vi skulle ta några olika. Den här byggnadsställningen är ju ganska stor och bred. Får vi se. Den är från Trelleborg, den skulle ju gå över till Danmark också. Jag vet inte hur de skulle ha ordnat det, men det är väl bron man får köra över då, antar jag. Med tanke på avståndet där så blir det kanske tre stycken körningar idag. Så länge är ju vägen ganska rak och fin, så att jag hoppas att det går bra hela vägen när vi ska ner till Helsingfors. Jag vet inte alls vart i Helsingfors vi ska lämna från oss den här transporten. Vi får se när vi kommer dit. Men än så länge går det jättebra. Håller man bara den här hastigheten så verkar allting flyta fint. Tack, nu får vi ut polisbilen upp. Stidigt. Jag älskar att köra de här körningarna. Det är lite svårt ibland. Men den här verkar ju vara ganska lätt. Nu tänkte jag inte på vikten, men utan på transporten som sådan. Det finns ju alla där i Jospressen. Välkommen hit. Specialtransport kör jag ikväll. Och nu är det ju till Helsingfors. Jag är på väg med en stor byggnadsställning här som du ser. Som jag har bakom mig. Och knuffar ut lastbilen ute i, så att den inte ska vara i vägen. Ja, du har väl sett det kanske, hur stor den här ställningen är. Annars så kan vi göra så här. Vi kan stanna till. Det går fint det.
Så där. Och så gör vi så där. Som du ser så är den ju ganska stor och bred. Oj, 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 vad nära den där stolpen jag kom där. Så den har ju sina storlek den där. Och den väger 50 ton, den där trappan. Jag håller 53-54 kilometer i timmen, då är det lagomt. Ja, så länge har det inte varit något speciellt. Det har inte varit några avfarter eller svårare grejer, så att det kanske kommer senare när man börjar närma sig Helsingfors. Den här har jag aldrig kört, den här turen har jag aldrig kört förut, så det är nytt för mig. Ska vi se om man håller ut där. Jajamän, tvingar ut den ordentligt. Den här streamen för jag över imorgon till YouTube, så där kan ni titta på den senare. Och när vi ser på några detaljer eller missat någonting, så finns den där imorgon eftermiddag. Alla mina streamar, oavsett om det är specialtransport, American Truck Simulator eller Euro Truck Simulator, sparar jag dagen efter över till YouTube, och där finns alla mina före detta streamar och se. När det gäller Euro Truck Simulator så är det väl en 530 stycken videos. Och när det gäller American Truck Simulator tror jag det är 130 videos som finns på YouTube. Och länken finns i beskrivningen här på Twitch. Imorgon så blir det ju köra tillsammans med Mr. Swede. Vi kör ju då konvojs någonstans i USA. För att då är det American Truck Simulator som gäller. Nu blir det någonting här. Så jag tar bort autopiloten och kör jag manuellt istället. Vet inte riktigt hur jag ska köra här, bromsa ner lite för säkerhets skull.
Jag vet inte riktigt var jag har ekipaget någonstans, men det tror det går bra. Det gick ju ganska bra. Oj då, nu blir det lite avfart här. Nu ska vi se hur man tänkt att man kan köra. Lite försiktigt här, med tanke på att det räcker efter på varje sida. Det gick ju bra det där. Härligt. Så se nu vad ledarbilen ska göra här. Vi ska göra ett körfältsbyte snart. Nu blinkar han och då blinkar jag också. Det här gillar inte jag. Vad är det nu för fel då? Det här jag liksom hatar med just den här delen. Det är körfältsbytena, det funkar inte. Gör jag så här, då skiter han och kör. Jag tror den här körningen är blåst nu, ja. Någon slags förslag? Kör jag om han nu, då losar jag körningen helt enkelt. I och för sig har jag ro med det, men det är ju lite taskigt när man har ska köra den här och så går det åt helvete. Jag kan ju försöka med det. Jag kör så här sakta.
Vad säger du? Fan, Leffe, vad du är duktig. Ja, du är en ängel. Tack så hemskt mycket. Ja, det där var strålande. Du verkar ha gjort det där förut. Ja, säkert. Men du räddade mig i alla fall. Tack så hemskt mycket. Jag har åkat ut för där förut också och inte tordas köra på han, så att säga, men nu vet jag det till nästa gång om det där inträffar hur jag ska göra. Ja, jäklar. Ja, men det tycker jag du gör rätt i så fall. Jag kör ju ATS tillsammans med Mr. Swede på måndagar och onsdagar. Tisdagar och torsdagar, då kör jag Euro Truck Simulatorn. Alltså jag skulle föredra Euro Truck Simulator, om jag skulle vara som du, så skulle jag välja den istället. Eller rättare sagt, av de två alternativen. Nummer ett, det är fler som kör, det är större kartor. Och det är i Europa där du känner liksom lokal, vad heter det, städer och allting sånt där. Samtliga delserier för kartorna, så kan du köra ProMods, för det är ju det som jag brukar köra. Nu ser jag att det står att jag kör ProMods här också, det är det ju inte. Utan, där är det förresten. Jag ska låta det vara osak om jag kör ProMods nu eller inte, ProMods-kartorna. Kan inte svara på det. Jag måste titta efter när jag kört färdigt den här turen. Nej, det behöver jag inte göra förresten. Det är bara att stanna till här så. Då stannar också för ledarbilen. Ska vi se. Tar jag fram kartan. Jo då, det är MP-kartan det här. Helt klart är det MP-kartan. MP-kartan, vad säger jag? ProMods-kartan menar jag naturligtvis. För jag älskar att köra ProMods. Jag och Mr. Swede, vi kör ju ProMods och kör från olika städer. Nu tror jag gör så här för att ingen ska köra om mig i tunneln. Och den tycker vi i alla fall är jättehärlig att köra. Det finns så många varianter med smala vägar, breda vägar, krokiga vägar och allting sånt där. Och där har vi målet också. Jädrar vad snabbt det går när man sitter och pratar. Jag är riktigt imponerad här. Upp, så ska du någonstans nu då? Ska du svänga av här kanske? Ledarbilen ska svänga bort. Tack så mycket för det.
Så. Ja, jag hittade en jädra bra väg på ATS, men jag kan ju inte se vart det var, men det var uppe på Seattle-hållet till. Och den finns på min video som jag gjorde förra måndagen, för en måndag för en vecka sedan. Kommer inte ihåg vad det heter, och jag kan inte komma åt kartan nu heller för att jag sitter och kör ETS:en här. Jag ska se om jag inte kan på något annat sätt fixa det. Jag ska se. Om du bara väntar några sekunder så ska jag... Måste förstora den lite igen. Nej, den där var inte rätt. Jag hade nämligen... det var högst uppe i norr. Här ska vi se om jag kan få fram den. Kan jag zooma där? Det kan jag inte göra. Det är mellan... Jag måste titta här. Ballingham där uppe någonstans och vad står det? Det är så liten karta så jag har svårt att se nämligen. Nej, jag får leta reda på en annan karta för den där var ju värdelös. Se om jag hittar någon bättre karta som är större. Varför kan jag inte förstora dem? Jäkla skit, ursäkta uttrycket. Nej, jag hittar inte, men det är högst upp i väst i alla fall, nordväst. Så långt upp nordväst man ska åka och köra till ett ställe, stoppställe här. Men jag kommer inte ihåg vad det heter. Finns det där då man kan se? Nej, jag får lägga av för jag hittar inte det. Tyvärr min vän, jag kan inte hitta det när jag sitter och tittar här nu, utan nu får vi ta det här. Men kolla på min stream som jag hade för en vecka sedan, på måndag tror jag det var. Där fanns den i alla fall. Ja, nu ska vi gå in på arbetsmarknaden och så ska vi ta ett snabbjobb som det heter. Och sen ska vi gå tillbaka till Björneborg jag hittade. Ja, det var det. Det går bra. Det är en jättesilo som jag ska köra dit. Och det är ju samma väg. Det är inte lite roligt om man ska köra samma väg. Har vi någon annan specialtransport? Vi ska bara kolla från Helsingfors. Jag vet att här nere finns det ju specialtransporter. Vad hade jag mer skrivit upp? Linköping, men där tror jag inte det fanns någonting nu. Lidköping var det där. Jönköping, Örebro. Du ser vad dålig jag är på geografi. Ja, vi får kolla här nere då.
om det finns någonting i Tyskland. Jag trodde det skulle finnas lite mera specialtransporter, men det... Ja, det kan jag göra också, men det är ju i princip samma sak som jag sitter så här och klickar för. Där har vi det på Reims. Sex gånger sex gånger fem meter, en enorm teknisk del. Eller ett chassi till en dumper. Ja, vad säger ni? Leffe. Chassi, är det teknisk? Vad tycker du? Skriv så tangentbordet glöder. Du får avgöra det här nu. Chassit. Okej, då kör vi på den. Ja, det där är ju bred och bra. Så det är alltid någon nolla som står och viftar längst fram. Ja, där står han och viftar. Vet inte vad han vill, men någonting vill han väl i alla fall. Hej, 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 hej. Hemskt mycket hej. Det här har jag för mig rätt som Mario kör, åtminstone ner till vägen. Vi får se. Jajamensan. En liten fin Scania. Känns att den väger lite grann den här. Och där nere står väl, de har väntat på mig nu. Eller där borta är det väl egentligen. Ja, men gör det du. Ja, det står bra. Imorgon är det ju... American Track Simulator tillsammans med Mr. Swede. Så har det du bra. Ses, har det så bra.
vet jag inte hur mycket den... Ja, det var ju bra det där. Jag måste stanna till och titta. Ja, han stack iväg. Vi ska se hur det ser ut här nu, hur nära jag ska gå. Det där är ju väldigt nära. Ja, vi kör så. Vi försöker hålla... Här när det är kantgrejer sådär. Har jag ingen räcke då kan jag köra så här nära, men är det kanträcke då måste jag ju ut lite grann närmare mitten. Ursäkta min okunnighet, men vad menar du med HCT? Jag är lite borta. Jaha. Jo, men långt. Du kan inte ha inom Skandinavien kan du ju ha långt släp. Då kan du ha en trailer med släp. Det går ju fint. Men kör du utanför Skandinavien så får du inte ha släp till en trailer och släp. Då får du inte ha det. Ja, varför vet jag inte. Men det, när man tittar på hur de gör på Promos Multiplayer så är det ju många som har använt sig av speditören. Och och använder sig av speditören. Ja, det ser, det är lite trångt där. Ah, nu knuffar jag bort den. Ja, men vad fan? Jävla lastbil. Och så nu är jag nog... Jag kan inte backa för långt eller för då kör jag ju in i följebilen. Ja. Så det kan gå. Men jag rapporterar ingen skada i alla fall, så då fortsätter jag.
Jag får anmäla mig sen då. Jag får ta och hålla ut i höger väldigt mycket när jag ser någon mötande. ...32 mil kvar. Det går nog bra det där. TV och filmar också. I och för sig hade jag kunnat stänga av trafiken också. Men lite trafik vill jag ju ha. Jag har inte stängt av den helt, men jag har stängt av mycket av den. Och så är det 60 km i timmen som är max när man kör sån här transport. Där låste jag farthållaren. Det går ganska bra skånen i alla fall, får jag säga. Någorlunda bra muller är det från motorn också. Kunde vara lite mera mörkt ljud. Men det här duger bra också. Jag har ju inte stängt av trafiken helt. Jag förstår inte varför jag inte har mött någonting på länge nu. Men säger jag det så möter jag säkert. Och det gjorde vi.
det är klart som fan att det skulle vara en lastbil där. Ja, det gick ju bra. Hehe. Och ni som är nya och tittar här nu, så är det Eurotax Simulator 2 och det är ju specialtransport som jag håller på med nu. Och den är ju en single player version det här, och nu är det ju via ProMods-kartan som jag kör den. Sen har jag sänkt trafikintensiteten lite grann, inte helt i alla fall. Det är fint landskap i alla fall, tycker jag. Hittills har det i alla fall gått bra med den här transporten. Men det är ju en bit kvar. Så det är bra.
lite halvtråkig väg blir det när man får, när det är sånt här. Det är 40 km kvar utan den här specialtransporten, är en traktorchassi tror jag det heter. Titta efter för säkerhets skull. Chassi till dumper. Tog och tände upp en backspegel där så ni skulle kunna se lite bättre. Det kan i alla fall se upp. Så. Det blir någon vägtull snart. Det är intressant att se hur det går. Det verkar som vi slipper den i alla fall.
88 kilometer kvar till målet. Innan vi är framme med den här specialtransporten. Jag håller fart ungefär 50 km i timmen hela tiden. Så är det ju en ganska bra transport. Får inte köra över 60, därför tycker jag 50 är bra. Och i nedförsbacke så börjar retarden och arbetar vid 55. Här framme är det tydligen en avfartsväg som vi ska ta. Var bredare än vad jag trodde här och svänga in. Vägen har jag kört förut med en annan specialtransport. Skulle inte förvåna mig om vi ska till samma ställe. Försiktigt att man inte kör för långt till höger där, för då blir det ju problem att köra in i sidoräcket här. Så man får hålla sig lite ut i mitten på vägen. 38 kilometer kvar av den här resan. Försöka hålla mig kring 50 km i timmen. Tycker en skön transporttid, eller transportfart menar jag. Och där framme har vi målet, ser jag, till vänster. Ja, det är skönt. Ska vi snart svänga utav den här vägen. Och det gör vi tydligen där framme.
Och det får jag klara själv, ensam härifrån. Men vad fan? Var det ärslet på den här som... Ja, det var det. Och gör sådär då, så kanske det går bättre. Det gjorde det. De här brukar vara ganska lätt att lasta utav. Jag tror det är på det här, om man bara kör rakt in och parkerar. Gruset. Så här framme är avlastningen. Som du ser, relativt enkelt. Vi ska bromsa ner lite grann här nu. Så där. Klockan 20:10, ja, vi kan inte leta reda på en till. Så. Okej. Krakow, Dijon, värmeväxlare från Dijon. Dijon. Det är bara värmeväxlare här och det är ju bra, det är 70 ton. Neapel, Italien. Jag och geografi, hallå där. Jag är värdelös på geografi, så ni vet om det. Jag satt och sov på lektionerna här. Där har vi den. 18 meter. 4,87. Ja, varför inte? Det är ganska långt, 341, ja det är lika långt, ja de går upp på samma ställe. Den var lite bättre betalt, men det var inte mycket som skiljer. Bada, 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 bada. Och så är det naturligtvis den här som snubben som står längst fram och viftar med armarna. Ja, här står han och viftar. Hallå, kom igen. Hallå, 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 hallå. Ja, nu är det dags att köra. Intressant. Så där såg den ut i alla fall, värmeväxten. Så, vad är för någonting att köra nu då? Jag har Volvo att köra med. Ja, men det är ju bra.
ska ut genom det lilla hålet till höger där framme tydligen. Då måste jag väl göra det då. Så vill jag inte vara för långt här för att då... Upps, den där vill jag inte veta av. Dumma ner med mig. Men det är klart, man har förbannade betonggrejer. Nu sitter jag skiten. Thank you.
Hur i helvete gick det där till? Ja. Nej, men vad gör jag nu då? Ettan skulle jag trycka på. Jag vet inte hur det gick till, men på något jävla sätt så fixade det här till sig. Och jag vet inte vad jag gjorde för någonting för bra. Men något bra gjorde jag tydligen i alla fall. Ja, där ser man. Ja, nu är vi på väg. Senare igen. Jag hade inte fått komma ut härifrån. Det var lite trångt. Och titta på vodden sedan efter en timme och 30 minuter cirka. Det var kämpigt kan jag säga det. Jag fick backa och gasa alltså, flera gånger. Jag tror det var 20 gånger fram och tillbaka. För det var trångt som bara den att komma ut därifrån. I Neapel här. Nu är man på väg i alla fall. Jag antar att du är ledig nu. Jag har kommit hem. Är den bakre följebilen någonstans? Där borta ser jag det blinkar. Så nu har han kommit fram. Får jag inte få komma hem i alla fall, antar jag. Bästa med att köra specialtransport är att man inte behöver titta på kartan. Och det är fint. Det är GPSen, det är bara att följa den här. Leda bilen. Jag finns på DC om du vill med någonting. Jag tror jag finns på DC. Nej, det gör jag inte. Vad fan? Har jag glömt det? Nu är jag ansluten där till den. Så fortsätter jag.
Gör du så. Ja, ni som tittar på det här nu får ni se hur det ser ut när man som specialtransport med stora grejer, stor last kommer till en vägtull. En del har väl inte sett det. Senare. Men jag tror att en del inte har sett det här hur man gör. Det är så här man tar sig förbi en sån här vägavgiftsställe. Jag befinner mig i Italien och kör det här nu. Det är en stor värmeväxlare här nu på 70 ton ungefär som jag kör. Därför har jag följebil och ledarbil. Och som ni ser så är polisen spärrat av påfarter. Så det är bara att följa ledarbilen blint så att säga. Utan att man kommer fram till målet, för då svänger den av och det ska inte du göra, utan du ska köra den i mål så att säga. Vi ska ta och titta på den här lasten, vad det är för någonting. Det är en värmeväxlare på 70 ton. Och sen får du ju inte köra om ledarbilen heller, för det, då blir det slut så att säga på transporten direkt. Så får du heller inte köra på den. Och den kör ju max 60 km i timmen. Heller inte backa, för då kör du ju på följebilen.
För den backar inte utan... Nej, nej. Fram ska vi tydligen svänga höger. Får vi se hur det kommer att se ut. Det är 261 km kvar till målet. Verkar ha en lastbil bakom mig nu som kör om. Bäst jag håller ut ordentligt. Så att inte den fastnar i lasten min. För det är lätt hänt. Det har hänt idag till och med. Och polisen är ju där för att stoppa fordon att köra på påfarterna. Därför står de polisen här. Ja, men det är okej, hörru. Du förstår ju när man har jobbat så många timmar som du har gjort. Så, och sen när jag kommer hem sent på kvällen och sånt där. Och, jag förstår det utomordentligt bra på det. För jag har själv jobbat och kommer hem vid 10:30 på kvällen då jag har haft eftermiddagsskift. Och, man är ganska mosig då när man kommer hem. Så det känner jag till. Efter den här transporten då kommer jag säga godnatt i alla fall till mina tittare. Vad bromsar han för nu då? Måste vara lite uppmärksam på ledarbilen så inte den tvärnitar bara. Jag vet inte vad som tog åt den där lastbilen. Kunde ju köra om man ville. Det gör han tydligen nu.
Det är bara AI som kör här. Det är ingen annan än jag som kör IRL. Inte IRL utan kör i spelet så att säga. Eftersom det här kör jag upp som single player. Det är det enda sättet man kan köra specialtransport på. Trafik så här på natten. Klockan är 1 på natten i spelet så. Förvånade jag att det är så mycket trafik. Det är mycket lastbilar som ni ser så det är väl då truckisarna är ute. Bilen är lite feg utav sig. Och här kvar 152 kilometer. Aktiverat farthållaren igen på 50. Ja, man vet aldrig. Men jag märker det är ju när man kommer på påfart och det står en polis och blinkar med blå ljusna. Det är då det blir så där att de fegar ut de andra trailarna, lastbilarna som kör förbi och då stannar den här för ledarbilen till också så att ja, jag vet inte alls. Jajamensan, nu kommer jag till en vägavgiftstull. Och då får ni se hur man kör förbi den, ni som inte var med alldeles nyss. Han körde rakt genom bommarna. Ja, det var stiligt. Där stod den där killen som viftade med armarna. Och där stod polisen och stoppade. Det är perfekt. Tack så mycket.
det går ju riktigt bra det. Man åker att ta sin pizza efter det här, den här transporten kanske. Nej, det gör man inte. Ska ta med kopp eller mugg med kaffe efter det här. Jag känner för det. Får man vara beredd här och bromsa för att nu är det blåljus där framme och beter sig lite märkligt också bilarna då. Ja, det gör de och den här gjorde det också. Där gick det undan. Beredd att bromsa igen. Nej, bra. Stå bromsa den här gången. Och så vet ni att den här videon som jag gör nu förs över till YouTube imorgon. Och ni kan ju se på mina videos där i efterhand också. På jordtryckssimulatorn så har jag väl 530-540 videos. Och på American Truck Simulatorn så har jag ungefär 130. Cirka 130. Och där kan ni ju titta lite grann om ni vill, känner för det. Stödja mig i min verksamhet så kan du just prenumerera på den här kanalen. Men det är ju absolut frivilligt. Anledningen till att inte jag samsänder med YouTube nu, det är det att Twitch inte tillåter affiliates att göra det. Så jag får vänta en dag innan jag sänder över dem till YouTube. En Volvo. Kör jag.
Jag för mig att jag var det jag tittade efter där. Jag för mig det i alla fall. Vi får se om när det blir lite ljusare här. Och där ser du att det är en Volvo-märket. Jag vill gena, men jag får inte det. Där ser jag flaggan, där framme till höger. På GPSen. Det är lika bra att köra mitt i vägen så det är ingen som kör om mig. Det är några rondeller där framme, säger jag. Åh, det gick bra. Ja, som ni vet, när man kör specialtransport så behöver man inte bry sig om trafikljus. Det är bara att köra förbi dem för brinnande livet. Eftersom den här svänger ut med bakarslet så kör jag inte så långt till höger den här gången. Hej då med dig. Då får jag klara mig själv nu.
mitt i vägen. Det är ju trevligt att parkera med lasten mitt i vägen. Ser du? Vad perfekt! Tada! Där har du bilen FH16 är tydligen. Som jag körde. Ja, perfekt. Jag lämnade så här, mina vänner. Imorgon kör vi American Truck Simulatorn. Troligtvis. Jag och Mr. Swede. Annars så kanske jag kör ensam bara på American Truck Simulatorn. Men ni får gärna hoppa på klockan 21 imorgon måndag. Där finns vi då. Jag kommer vara kvar några minuter till på Discord. Och ni som vill bli med i mitt gäng. Du kör när du vill. Och du anmäler dig här uppe på den här länken där uppe. Tracksbook. Där anmäler du dig att du vill köra det med mitt VTC. Godnatt med er. Ha det så bra. Jag finns kvar på Discord en liten stund. Men nu säger jag ju hej och på återhörande.